morgon, god morgon! Jag är tillbaka i Sverige. Och då är det vissa som säger, åh nej. Jo, jag är glad att jag får vara här. Och jag är glad att jag får vara där på din skärm. Vad det nu är för skärm du sitter med. Detta är en liten uppföljning på husbilsvideon. Därför att egentligen min kanal är inte tänkt att det ska handla om husbilar. Men när jag då lägger ut en film om husbilar och glömmer runt hälften, så är det på sin plats med en liten uppdatering. Så här kommer en kort liten snutt om vad jag glömde säga igår. Jag vill bara tacka alla som kommenterar på kanalen. Alla som sätter en tumme upp. Jag är jätteglad för era kommentarer. Både de konstruktiva, de snälla och de roliga. De som inte är snälla, de är inte glada för. Men i alla fall så är jag glad för era kommentarer. I alla fall, jag glömde en del saker igår när jag var i Tyskland. Det var sjukt varmt. Det var... Jag hatar värme. Jag tycker inte om det, därför älskar jag det här landet. Jag är så glad att jag får bo i det här landet. Jag är gäst. Båtflykting från Danmark på vad blir det? 80-talet, slutet av 80-talet. Då. Det där vet ni. Glöm det, det var inte det handlade om. Husbil. Tillbaks till den. Christian Jonsson och Robert Jonsson. Kan de vara bröder? Nej, det finns väl mer än två Jonsson i Sverige. Spelar ingen roll. Det är i alla fall två som har kommenterat här. Att jag glömde vissa saker i min video. Som jag spelade in om husbilen. Och de har fullständigt rätt. Det var flera som har skrivit det. Jag tog bara de två som låg överst upp i listan. De har rätt. Jag har glömt vissa saker som är viktigt att känna till. Vi börjar med servicekostnad. Den här bilen, den är helt integrerad. Och som jag sa igår, så betyder det att man har köpt ett chassi med styre, instrumentbräda, men ingen kaross. Och det betyder att man har satt sin egen kaross ovanför. Och här har vi motorhuven som jag har öppnat dagen till ära. Här är kylaren, det ser man inte riktigt. Och här, det betyder alltså att jag får inte in ett papper. Om jag gör så här, så får jag inte in det pappret där. På detta hållet går det bra, men inte så. Det får helt enkelt inte plats. Det är så trångt här inne, så fort man ska göra någonting måste man plocka av huven. Och plocka av det som ligger här inne under för att överhuvudtaget komma åt motorn. Vilket betyder att servicekostnader på just den här bilen och förmodligen alla andra som är av samma slag blir mycket, mycket högre. Jag har bytt EGR-ventil på den i Tyskland. Jag fick ett tillägg på, jag kommer inte ihåg, men 1500 spänn någonting bara för att det var trångt att komma åt. Senast när jag gjorde någon, jag bytte en spridare på den här, så fick jag själv plocka ner fronten och så för att hålla kostnaden lite ner. Jag hade verktyg med mig naturligtvis, mitt backosätt, ni vet det där. Jag hade det med mig, så jag plockade av fronten på bilen och så körde jag in den på verkstad och så fick de byta spridare, för jag hade inte verktyg till att byta spridare själv. Så att det är dyrt. Att den här bilen, man måste tänka på det att servicekostnaden är högre på den här modellen. Tar man en traditionell husbil, modell halvintegrerad, så är det ju en vanlig Fiat Ducato ända fram tills så att säga bodelen börjar. Vilket betyder att servicekostnaden så är mycket, mycket billigare. Reservdelar mycket, mycket billigare. Eller mycket, mycket, men det är billigare helt enkelt. Så det här är en dyr lösning. Det tänkte inte jag på när jag köpte den här. Jag tänkte helt integrerat, stora fönster, cykeltävling, berg, titta ut och ner. Så jag ska ha en sån. På tal om jag ska ha en sån, jag måste läsa upp en av de bästa kommentarerna jag har fått på länge. Det är en kille som heter The Dunark. Det kanske är franska. Jag vet inte. The Dunark. The Dunark. Han skriver så här. Tack. Du är cool. Bilen är cool. Jag ska köpa en. Vilken underbar kommentar. Du är cool. Bilen är cool. Jag ska ha en sån. Fantastiskt. Jättebra kommentar. Och jag garvade hela dagen igår åt den kommentaren. Det var så himla roligt. Nå, glöm det. Tillbaka till servicekostnaden. Jag tror ni har fattat det nu. Servicekostnaden är högre på den här modellen. Vill du komma billigt undan? Jag gör ju alla service och sånt själv på den här bilen. Jag gör ju allting själv med den här bilen. Men det är ju inte alla som har den möjligheten. Och därför måste man tänka på servicekostnaden. Så ta reda på det innan du köper en bil. Motorstyrkan. Jag har skrivit upp här. Så jag inte ska glömma något en gång till. Så det blir en tredje version av den här filmen. Motorstyrkan. En av de här Jonssons, Christian eller Robert, har skrivit det i sin kommentar. Du glömde att påminna om motorstyrkan har betydelse. Det är fullständigt korrekt. För att jag tar bara för givet
att det är så. Men den här vagnen är ju relativt ny. Jag köpte den när den var 2 år gammal. Det är 09. Jag köpte den alltså 11. Har jag räknat ut. Matte, det är min grej. Yeah, right. Jo, i alla fall. Jag köpte den här bilen. Med en 2,3 Multijet. Heter den motorn som ligger den. Den har 131 hästkrafter. Och det räcker. Det är en diesel dessutom. Det är en manuell låda. Den har bra med dragkraft. Jag har ju kört den här mycket i bergen. Nere i La Alpe d'Huez. Och La Mont Ventoux. Ja, alla de här bergen som ligger nere i Europa. Där man cyklar upp för. Jag har faktiskt cyklat upp för Alpe d'Huez. På min frus cykel. Med en cykelkorg fram. Och med hunden i den där cykelkorgen. Jag ska se om jag kan leta upp bilden och stoppa in den. Glöm det. Det var inte det. Varför kommer det så många stickspår när jag ska berätta saker och ting? Spelar ingen roll. Jag känner att jag har gått om tid till den här videon. För den ska inte bli så lång. Så då blir det så många stickspår. Hoppas ni orkar hänga med ändå. Motorstyrkan. 131 hästar. Det räcker. Om det är en diesel. Är det en bensinare. Så har bensinaren inte lika mycket vridmoment. Och det gör att det blir en. Det blir trögare. Det blir dyrare. Så att jag skulle tro att det här är den undre gränsen. Man ska inte ha mindre motorn. Det här. Det går ju säkert att köra med en mindre motor. Men jag kommer upp i motorvägsfart. Så snabbt med den här. På pappret så gör den 140. Men den gör mer än 140. Men jag ligger alltid och fiskör i 90. För om jag har så bråttom så jag inte kan köra lugnt och sansat med den här. Då ska jag inte ta den. Då ska jag ta någon annan bil istället. Och så ska jag bo på hotell. Så att jag tar det lugnt och fint när jag kör med den här bilen. Också för att den är så dyr att reparera. Så händer någonting så inte så roligt där. Så motorstyrka har i den grad betydelse. Diesel är naturligtvis bäst och billigast. När vi då, jag är inte inköpt dock. Jag vet inte om det finns bensiner längre. Automatlåda är väldigt skönt. Men jag vet inte, det finns inte, alltså när jag tittade så fanns det inte så många med automatlåda. Nåväl. Bränsleförbrukning var en sak som jag också glömt att prata om igår. Den här bilen har en mätare som mäter hur mycket bränsle man använder. Både momentant, alltså just nu, och de senaste 100 kilometerna, precis som alla andra bilar har. 0,75 drar den här om jag kör lugnt. Nu har jag varit i Tyskland och tillbaka. Den ligger på 0,82. Det är alltså billigare, nästan snutt på billigare än min Smart. Okej, det är en diesel och jag kör lugnt, vilket jag nästan aldrig gör i Smarten. I verkligheten så drar den ju något mer. Men den drar väldigt, väldigt sällan över litern. När jag har kört 0,75 på tysk diesel. Jag vet inte om tysk diesel är bättre. Men jag får mindre bränsleförbrukning när jag är i Tyskland. Varför vet jag inte. Då ligger den på 0. När det står 0,75, 0,73 har jag kört den på någon gång. Så drar den 0,85. Så den drar lite mer än vad som står på mätaren. Men den är förvånansvärt billig. Men när man kommer upp i hastighet. Med tanke på att det är ju som en vägg mer eller mindre som möter vinden. Ju högre hastighet ju högre förbrukning. Och så är det ju väl mer eller mindre alltid. Så motorkraften saknas inte i denna bilen. Bränsleförbrukningen är riktigt bra. Lastmöjligheter är någonting som man också måste tänka på. Det var också någon av de här Jonsson som skrev det. Att hur mycket får man lasta in sån här? För det är faktiskt viktigt hur mycket man får lasta. Och det har jag inte riktigt tänkt på. För jag har bara lastat. Men nu har jag faktiskt tagit fram registreringsbeviset på den. Och jag tror, jag vet. Att igår när jag körde hem från Tyskland. Och hade varit och handlat Ramlösa. På Border Shop. Så vet jag med säkerhet att den bilen vägde mer än vad den fick göra. För att jag får nämligen i den här bilen. Jag har B-körkort. Jag har E också. Det är tung släp. Men det gäller ju inte för den här. Med B-körkort så får jag lasta 400. Vad var det nu stod? 490 kilo får jag lasta i den här bilen. Själv väger jag ju drygt 30. Skulle jag tro. Och frun väger väl någonstans där omkring också. Hon väger naturligtvis mindre. I alla fall. Vår vikt. Vattnet. Om jag häller i 150 liter vatten i den där tanken. Eller 100 liter. Om jag säger 100 liter rakt av. Så är det 100 kilo på det. Jag väger 100. Det är 200. Frun väger 30 som sagt. Så det är 230. Sen hade vi öl och sånt. Eller Ramlösa var det ju naturligtvis. Med oss hem. Det var väl 800-900 kilo bara det. Nej, det var det naturligtvis inte. 8-9 kilo menar jag naturligtvis. Men i vilket fall som helst. Den blev tung den här bilen. Sen har vi packning.
Sen har vi alla husgeråd, grytor, kastruller, alla mina verktyg och allt det här. Jag skulle tro att jag kanske haft 500 kilos övervikt på den här bilen när jag kört den. Och det är jag inte stolt över. Jag har inte tänkt på det. Men den här kommentaren som någon av de här skrev fick mig faktiskt att tänka på det. Att jag måste nog banta ner lite. Både mig själv, det är på gång. Men också vad jag har med mig när jag är ute och far. För det är ju, speciellt i Tyskland verkar de vara väldigt hårda på det här med vikten. Och jag har även hört vissa i Sverige har blivit vägda, bland annat jag själv, men inte med den utan med min Saab. Och det slog på 1 kilo. Jag frågade om jag fick gå och pinka först för att det skulle slå på en 7-8 kilo. Men det fick jag inte. Så jag blev medvägt. Och så vägde Saaben, vad var det, 1999. Den fick väga 2000 eller någonting sånt. Så vi klarade oss precis. Så att när man kör över bron, Öresundsbron, så är det ibland där till höger så har de sån här invägning. Och det var tur jag inte åkte på det igår, för det hade inte gått någon gång i veckan. Så att, titta på lastmöjligheterna. Och här kommer ett litet bonustips som jag inte kände till själv. Jo, jag kände till det nu, men inte när jag köpte den här. För då hade jag inte köpt den här, tror jag. Det vet jag inte. Det finns en bilklass som heter personbil klass 2. Och det är alltså en husbil. Om du köper en gammal buss och så flår du ut allting där. Så sätter du in stolar, bord, kanske en toalett, ett kök. Och så vidare, så kallas det en personbil klass 2. Det finns vissa regler. Jag lägger en länk till Transportstyrelsen där det står vilka regler som gäller. Den viktigaste regeln är att du måste ha haft körkort före, nu ska vi se, jag skrev upp det här, 96, 1 juli 96. Om du har körkort före, om du fick ditt körkort före det och det inte har varit återkallat, och det har inte mitt, så får du faktiskt köra hur tung vagn du vill. Det spelar ingen roll. Men frun tog sitt körkort någon gång på, jag vet inte när, men det var i alla fall efter 96. Så hon får inte köra. Jo, den här var hon, men om vi hade köpt en stor hade hon inte fått köra den. Men jag får köra den, om någon anledning. Det verkar inte som om att det gäller i hela Europa. Och då hade det ju ändå inte gått, för jag är ju nere i Europa med den här. Men det går i alla fall i Sverige. Och hur det är i övriga Europa, det vet jag faktiskt inte. För det finns lite olika trådar om det. Och det, jag har ingen sån, och jag har inte råd att köpa en sån heller. Så det fick liksom, det får vara. Ja, men ta reda på det. Det finns alltså en öppning där att kunna få en större vagn. Jag kan också haka på ett släp. Jag får dra 1900 kilo. Eller vad var det stod här nu? Whatever. 1700 kilo. 1700 kilo får jag dra med den här. Eftersom jag har e-kort. Så hänger jag på en dragkrok på den. Så får jag dra 1700 kilo. Det betyder att jag kan lägga all packningen i släpet. Men jag ska inte ha något släp efter den här. Jag ska inte ha någonting mer. Det ska vara så som den är. Så jag får helt enkelt banta både mig och vad jag har där inne. Ja, det var egentligen det. Det var det som jag glömde igår. Det är alltså viktiga saker här som jag glömde. Servicekostnader. Motorstyrka. Nu ska vi se hur långt kom vi. Motorstyrka, bränsleförbrukning, servicekostnader. Och hur mycket man får lasta. Det är ju ingen idé att man säger så här, nu ska jag åka till La Alpe d'Huez och titta på Tour de France och ha med sig en halv tandborste och en liten typ tandkräm. Därför att man väger för mycket själv och att det inte finns någon lastmöjlighet. Det är vissa vägar alltså precis innan gränsen så du får lasta 50 kilo. Och det räcker ju, man kan ju inte ens sitta där. För man väger de flesta vägar över 50 kilo trots allt. Så det är, tänk på det här med lastmöjligheterna. Alltså last. Begränsat. Vad heter? Jag måste kolla vad det heter. Maxlasten. Så är det. Hur mycket kan du stoppa in i vagnen efteråt? Så detta var några punkter som jag glömde bort. Och tack för alla kommentarer. Det är fler än de här Jonsson, som har pratat om det här, som har sagt det här. Och jag kan inte nämna alla namn naturligtvis. Men jag är glad för de här kommentarerna och konstruktivt. Jag är glad för alla kommentarer. Men speciellt de som liksom bidrar med någonting till ett sånt här ämne. Så detta var en liten kort snutt för idag. Och som en liten avslutning. Jag har lovat någon tittare. Nu har jag inte skrivit upp namnet. Men jag har lovat, han vet vem det är. Att jag bara ska slänga ett span in i husbilsgaraget. Så man får se hur det är byggt. Så häng med dit bort. Husbilsgaraget är egentligen bara några pelare. Som jag har smackat upp. Som jag har grävt ner plintar först, gjutit fast dem riktigt ordentligt, satt på de här stolparna, lagt en tvärregel där uppe. Jag ska zooma in lite grann. Jag har ju försökt få det här att smälta ihop med huset i övrigt. Så det är ju samma färgval och det är samma, ja, ganska likt. Men det blir ju ett stort åbäke.
Hur man än vänder och vrider det, så är det en byggnad som är 4,5 meter på höjden totalt, men 3 meter till under taket där. Och det är för att husbilen måste gå in. Jag ska ta in kameran lite, ska ni få se. Så där ser konstruktionen ut. Vi har byggt några tak, stolar och smackat upp där. Vi har satt ett sånt snöre tvärs över. Eller jag vet inte vad det heter, band heter det. För att styva av det lite. Jag tror inte att det gjorde någon större skillnad faktiskt. Däremot har jag satt en tvärgående pinne här ute på sidan som gjorde rätt stor skillnad. För det var lite svajigt från början. Huset är 3 meter på höjden här inne och jag skulle tro 4,5 meter totalt. Och det är en synnerlig enkel konstruktion. Vagnen är strax under 3 meter utan den här pizzakartongen som är parabolantennen som ligger på toppen. Så att jag kommer precis in under här. Och det är det är tillfört. Ingenting annat. Om jag har byggt det som så att det här skulle kunna bli ett bryggeri. Om jag har lust med det någon gång så kan jag gjuta en platta här under. Och så kan jag isolera väggarna. Och sen så kan jag ha det här som ett bryggeri. Om vi skulle sälja husbilen någon gång eller av någon annan anledning. Så här ser det ut till dig som är intresserad av det. Och vill du ha mått och sånt där, så skicka ett mail till mig. Så kan jag skicka måtten vilka material jag har använt och så här. Så det var bara en liten titt på hur det här ser ut och hur det här är byggt. Det är synnerligen stabil faktiskt. Och det är tack vare den här tvärgående pinnen som står. Alltså om jag kan zooma in lite på den som står där. Jag backar. Den tvärgående pinnen som är där. Den gör det hela stabilt. Den är också gjuten ner i en betongplint. Här borta. Så det här står väldigt stadigt. Jag hade till att börja med en sån på andra sidan med, men den var i vägen hela tiden. Och när jag plockade av den och gjorde lite test så visade det sig att det flyttade sig inte mer. Bara för att jag bara hade en. Men tar jag bort den här så blir det lite svajigt. Och då vågar jag inte. Men det har varit riktigt, riktigt storm här. Och det här står superstadigt. Så att jag är nöjd med den här konstruktionen. Och framförallt så skyddar det husbilen som jag har gjort av papp. Eller vad det är för någonting. Så att det skyddar den ju en hel del, både mot uttorkning och mot allting annat, väta naturligtvis också. Men när solen står rakt ner, bakar ner på gummilistan, så blir gummilistan dåligare. Så att den är ganska skyddad här inne. Så att det är en bra grej om man kan bygga en sån, men det är ju inget måste. Men det är alltid trevligt att ha saker och ting under taket. Nåväl, detta var allt för idag. En liten uppföljning på husbilsfilmen. Hoppas du tyckte att det var värt att titta på detta också. Och nu lovar jag som sagt, V70-film till veckan och Peugeot-film till veckan, för nu ska det målas. Ha det gott så länge, trevlig helg till dig, hej då!